Akta di nak putar. Tak tengok. Akta dia blok dah. Masa dia ramla dah. Akta. Kita boleh put untuk apa-apa. Dog 6-1. Mm. Dog 6-1. You're dead, man. Nej, du. Han är inte alls god. Du måste lyssna. Han ljuger. 6 år? Han säger han är 6 år. Ah. Du räknar fel kanske. Du glömde 4 nu. Du är snart en gammal gubbe. Samma pappa. Om du är 6 år, det är bättre att vara 4 dagar. Vad snabb. Nej, det är bättre att vara 6. 4 är bättre. Snart 5. 6. När fyller du 5 då? 5. 15 augusti. Augusti. Mm. Augusti. Det är nu 3 år. Träffas inte på den. 4 är inte augusti. Nej, 4 är 3 år. Sentir nu. Alla säker i shop den på julklappar. Inte på den. Jag går inte att hitta. Jag gick, det går inte där. Finns ingen. Förlåt. Ja, det är. Ska vi gå? Ska vi äta? Du får äta nu. Kan du säga hej då först? Pappa. Kan du vinka? Aj, aj, aj. Jag vinkar med trean. Okej, det är okej. Spelar ingen roll. Bara du har bra hjärta den. Du vinkar med hjärta också. Hej då, kampus. Hej då, hej då. Nu lyckas. Oj! Vi är pappa. Amen! Pappa är så dum! Amen! Amen! Pirko. Vi ska läcka med. Akta. Ui! Amen! Ska gå nu. Tiffas mormor. Pirko ska titta på mormor. Stå på den där! Mm. Titta på man inte gör det här. Mm-hmm. Då kan ju den gå sönder. Ja. Nej, snälla, det går inte där. Kom. Inte på den. Kom, du får han en bit i sin boll. Akta dig så inte du får till den. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Tjena. Akta, akta, Daniel. Amen, amen, du spring. Annars är det en kula vid dem. Vi kunde lösa, annars kanske vi ger dem en gång. Inga ispärlor, hör du? Ja. Hör du? Det blir lite för hårt där. Det blir hårt, det är farligt. Det är samma is. Det är inte snö sen du... Au! Det var bra. Åh, det är det. Det gör inget. Det fick jag. Det var helt okej. Oj, oj, oj. Det är därför de är bättre om det är mycket snö. Då får man dem på sig istället för att de blir för hårda. Det är klart nu. Det är okej. Hej då. Hej då. Nej, nu får de vara. Ha bra. Dag. Nej. Pojkarna måste få leka. Kom. Kom, slå kabinen. Mm. Men det var jag som gjorde så. Jag fångade det. Titta där. Han har mer. Okej. Det gör jag inte.